Karin Lindström, du har intervjuat partiledarna om IT-politik. Ja, det stämmer bra. Jag har intervjuat eh, riksdagspartiernas partiledare, eh, dock inte Jimmy Åkesson som inte ville ställa upp. Vad skulle du säga? Vilka är de stora IT-politiska frågorna i det här valet? Det är svårt att säga vilka som är riktigt stora, men det som många lyfter fram är ju fortfarande integritetsfrågor och det som är lite spännande med det är ju att de har olika åsikter om det också. Eh, Frågorna är fortfarande... också, Infrastruktur finns också med, eh, och tillgänglighet. Det. Ser man några stora skillnader mellan partierna? Ja, när det gäller just integritetsfrågorna är det ju lite intressant för då är det ju inte överensstämmande med blocken som de brukar vara. Eh, Centern säljer sig till Miljöpartiet och Vänsterpartiet och vill driva upp en hel del av den lagstiftning som kommit. Eh, medan Socialdemokraterna mer liknar Moderaterna och Folkpartiet och Kristdemokraterna i sin syn. Så när du pratar integritetsfrågor då har vi en annan blockpolitik än vi brukar ha som höger och vänster? Ja, absolut. Så är det. Tror du vi kan vänta oss några förändringar om Stefan Löfven tar över som statsminister till i höst? Nej, egentligen tror jag inte det. Han pratar ju mycket om en eh, digital eh, agenda och att han ska ha något, förändra, eh, lägga upp någon ny digital strategi och så. Men... men han är väldigt vag. Han pratar om att det ska vara bredare än förut och så vidare men, men, och att han pratar med experter. Men han har inte talat någonting om innehållet och det känns väl som att det snarare kan bli ett nytt sätt att organisera det hela kanske i första läget i alla fall. Så Reinfeldt eller Löfven, det spelar inte någon jättestor roll utifrån hur IT-politiken kommer att se ut? Det skulle jag inte tro, inte generellt i alla fall. Vad är ditt intryck? Är partiledarna intresserade av teknik och IT? Är de kunniga? Intresset finns ju, absolut. Jag tror inte att man ens skulle ha kunnat intervjua dem på det här sättet för kanske två, tre val sedan. Jag tror inte de hade tyckt det var lika... Några hade ställt upp men alla hade inte gjort det, det tror jag inte. Någon djup teknisk kunskap kanske de inte har men det varierar ju också lite. Så det är svårt att säga. Var det någonting av det partiledarna sa som förvånade dig? Nej, inte direkt. Reinfeldt skilde ut sig lite grann för han lyfte fram det här med digital handel och hinder mellan olika länder inom EU som en viktig fråga. Att få bort de handelshindren helt enkelt. Eh, och det var ju en liten fråga som kanske inte hörs så ofta annars. Annars så tycker jag att många tog upp just det som de är kopplade till. Kristdemokraterna pratar gärna om IT vården till exempel. Och det mest förvånande annars kanske är att de flesta partier gärna pratar om digitalisering av skolan medan Jan Björklund gärna håller ner det lite grann fast det är egentligen är hans bord kan man säga. Det hade du inte räknat med? Eh, det kanske inte var helt överraskande men det skiljer sig från de andra i alla fall.